Ja, hej allihopa. Nu är klockan 4 och det är dags att köra igång. Jag heter Elin Gustafsson och jag är kommunalråd för Socialdemokraterna i Lunds kommun. Och jag vill börja med att säga också, precis som Katarina sa, varmt välkomna hit. Jättekul att så många har tagit sig tid att komma hit så här på eftermiddagen för att vara med och prata om de här intressanta frågorna som vi ska diskutera idag. Lite kort bara om vad det här är för forum som vi faktiskt är i nu under eftermiddagen. Vi är i Öresundshuset, ett ställe som vi har huserat i för 7:e året i rad nu. En väldigt bra mötesplats tycker vi här, där det finns möjligheter att samlas mellan olika delar i Sverige och mellan olika intressenter för att diskutera olika aktuella frågor. Vi är ju 4 stycken offentliga aktörer som är med och arrangerar detta, men även med många andra aktörer från andra delar. Så att det är verkligen ett optimalt tillfälle att träffa andra aktörer och diskutera frågor. En perfekt mötesplats helt enkelt. Och på den här mötesplatsen så anordnar vi ju då även i år de här Öresundssamtalen. Och de här Öresundssamtalen fokuserar ju just på de gemensamma utmaningarna som vi står inför. Och för att kunna hitta gemensamma lösningar och så på det. Och det är ju någonting som arrangeras av Region Skåne, Helsingborgs stad, Lunds kommun och även Malmö. Och vi tror ju att det är otroligt viktigt att vi just gör de här samarbetena tillsammans. Att diskutera och hitta gemensamma lösningar. Och det är precis det som krävs framförallt för det temat som vi ska ta oss an idag. Som nämligen är hur vi kan ta tillvara på den fantastiska kompetensen och möjligheten som är med de nyanlända som kommer till Sverige. Men också hur de kan bidra till den kompetensförsörjningsutmaningen som vi står inför inom stora delar av Sverige och i Skåne. Och för att ta oss an det här samtalet idag så har vi också fått väldigt bra hjälp av nationalekonomen Ingvar Nilsson ska jag säga, förlåt, som har tagit fram och tittat på olika räkneexempel just på hur det här lönar sig för Sverige som nation. Att vi faktiskt investerar och ser vikten av att investera i de här enskilda människorna som kommer hit. Och inte ser det som en kostnad. Det är otroligt viktigt att vi ser det här som en möjlighet, en fantastisk resurs. Och någonting som vi måste göra det bästa av gemensamt. Och jag som kommer från Lunds kommun har ju också varit med där och jobbat fram också hur vi där kan göra det allra bästa för att ta tillvara på den kompetensen. Bland annat så gör vi nu går vi in i ett avtal med Arbetsförmedlingen med hur vi kan få praktikplatser för nyanlända redan innan man har kommit in i asylprocessen, så att säga, så att man ska kunna förbereda sig så bra som möjligt. Och det tycker vi är otroligt viktigt. För vi vet ju nämligen att det är otroligt viktigt att man kommer snabbt in i processen, att man snabbt får lära sig språket och får möjlighet att snabbt komma in i samhället. Det är otroligt viktigt och det är de frågorna som vi ska diskutera här idag, och framförallt också de förebyggande insatserna som behövs och de positiva effekterna som det här för med sig. Inte bara för den enskilda individen utan som sagt även för samhället i stort. Men de frågorna som vi ska och panelen här ska diskutera lite vidare idag kommer ju handla just om på vilket sätt ska vi göra detta, och också även i relation till de satsningarna och de resurserna som även regeringen har tillsatt kring detta. Så det är några delar som vi ska röra vid här idag, och som sagt jättevarmt välkomna till alla. Hoppas att ni kommer tycka att det här är intressant och viktigt, och jag lämnar nu med varm hand över till Katarina som tar över och modererar det här samtalet. Välkomna hit. Tack så mycket, Elin Gustafsson, kommunalråd Lund. Husmoderator är jag, Katarina Rolfsdotter Jansson, jobbar med hållbar utveckling som specialämne. Det vi tittar på här är ju en sorts matchningsbrist. Vi har fått en massa människor till Skåne, till Sverige, som har kommit hit en del med skarp, bra akademisk utbildning. Vi har fått många som inte har så hög utbildning men som har en enorm drivkraft. Samtidigt så har vi i Skåne en kompetensbrist. Och hur får vi ihop de här bitarna på bästa sätt? Det ska vi prata om idag. Vi har en speciell gäst som jag bjuder upp alldeles först, som har egen erfarenhet av det här. Det känns viktigt att ha en person som faktiskt har det på plats. Daniel Förås, välkommen upp. Andre vice ordförande, Ensamkommandes förbund. Ge Daniel en varm applåd. Hej Daniel.
Ensamkommandes förbund är en fantastisk organisation som nu finns på många platser i Sverige. Men innan vi pratar lite mer om organisationen så vill jag veta, Daniel, hur kom du hit och varför kom du till Sverige? Orsak och anledning att varför har jag kommit till Sverige är många eller flera. Men en av de skäl som jag har kommit är att jag tillhör en minoritetsgrupp som heter Hazarerna i Afghanistan, och de är utsatta och förföljda. Alltså när de åker med buss till exempel från en stad till en annan stad, bussen är stoppad eller stannat och identifierade de är Hazarerna, så blir de kidnappade och dödade. Och även där i Pakistan där de kan inte bo, gäller Iran. Och hur jag har kommit, har jag kommit illegalt till Sverige. Att vara i en liten personlig bil tillsammans med 13 andra personer och att åka lastbil med 80-90 personer och gå på bergen och tappa vägen, vara 10 dagar ensam på berg utan mat och kläder sånt. Så det var svårt och tufft. Du har en tuff resa bakom dig, så många andra i Sverige som har kommit hit. Hur många år har du varit här nu, Daniel? Jag kom till Sverige 2011. Mm. Och din väg in till arbete, du arbetar nu på Ensamkommandes förbund, bland annat med att en förstudie som Tillväxtverket har finansierat för att öka möjligheten för asylsökande att arbeta. Men din väg in, hur upplevde du den med väl av svensk undervisning och även andra möjligheter att komma till arbete? Jag tycker svenska undervisning eller alla möjliga aktiviteter som sker i civilsamhället via föreningslivet, det är fantastiskt. Jag själv, så långt som jag har kommit, fått hjälp från civilsamhället. Och det kan hjälpa och bidra jättemycket att nyanlända ska få kontakt i samhället med arbetsmarknaden och företag och de andra. Mm. När du säger civilsamhället, Daniel, så blir jag nyfiken. Kan du ge exempel på någon organisation som du har haft kontakt med som har varit viktig vägen in? När jag kom till Sverige hade jag fingeravtryckts i Ungern. Då skulle jag bli utvisad tillbaka och fick jag kontakt med en fantastisk organisation som heter Asylgruppen i Malmö. Mm. Och fick hjälp av dem att engagera mig med socialt arbete, att vara en skådespelare till exempel på en musikal som heter No Border Musical. Och där skapade jag kontakt med andra föreningar som Röda Korset, Rädda Barnen, ABF och idag vi har vår egna organisation som heter Ensamkommandes förbund. Berätta lite om Ensamkommandes förbund lite kort. Vad gör ni och var finns ni i Sverige? Ensamkommandes förbund är ett partipolitiskt och oreligiöst förbund som har funnits sedan 2013. Det själv var ensamkommande ungdomar som har kommit 2011 till Sverige. Och där hade vi mycket problem med alltså hur kan vi komma i kontakt med samhället, med svenskar, och språket kunde vi inte. Mm. Och de som hade kommit tidigare hade vi av de frågorna, men vi fick inte svar. Då hade, vi tänkte att vi måste börja någonstans. Och det gjorde vi. Vi hade våra styrelsemöte på park och bibliotek och sånt. Mm. Men vi har lyckats att bilda en organisation. Och vi har 15 lokalföreningar och 28 aktiviteter per vecka har vi. Mm. Det är mycket. Ja. Och sen nu lördag och söndag vi kommer ha en styrelsemöte eller bilda en riksorganisation med de 15 lokalföreningar som vi har. Fantastiskt arbete. När ni är ute och arbetar i de här föreningarna, och inte minst i Malmö där du är baserad, så får du mycket kontakt med individer som har flytt och kan säkert dela lite grann. Hur är deras upplevelse av att komma in, möjlighet att komma in på arbetsmarknaden?
Vad kan du berätta? Vi har en lokal som heter Mötesplatsen Otto, och där kommer människor med olika bakgrund, erfarenheter, utbildning och olika kompetens. Vi har folk som har akademiska utbildningar, och de berättar att de sitter och pluggar SFI tillsammans med en 60-årig man eller kvinna. Men när vi lyssnar på dem så tänker vi att om vi jobbar på ett annat sätt, att de som har akademiska utbildning ska ha ett särskilt utbildning att kunna gå vidare och lära sig språket snabbare och komma i arbetsmarknaden. Och de som har kompetens och erfarenhet av att arbeta med någon yrke att få hjälp att lära sig språket i det här området och komma in i att man borde skilja tydligare på kompetensen när man utbildar i svenska helt enkelt, för att göra det snabbare. Precis. Vad finns det mer för saker som kan göras utifrån de erfarenheter som du har tagit del av? Vad är det mer som behövs? Detta är ett väldigt konkret förslag som du kommer med, som att just dela upp det. Vad finns det mer för behov? Jag tycker att den viktigaste behov är tydlig information och kunskap om samhället, om arbetsmarknaden, om allt som vi har här i Sverige att ge till dem, att så här funkar Sverige, så här funkar samhället. Och men när vi pratar i dags situationen för de nya länder som är i asylprocessen, det ser helt annorlunda. För de har inte möjligheten att få permanent uppehållstillstånd, och det är tillfälliga uppehållstillstånd, så de är bekymrade, oroliga och mår inte bra psykiskt. Och sen de har jättekort tid på sig att kunna etablera sig. Jag tror det är 13 månader att kunna komma in i arbetsmarknaden. Så jag tycker att tillräcklig och tydlig information och samtidigt snabbare spår att folk kunna lära sig språket, och att vi ska hjälpa dem att ha någon slags att bygga socialt företag och att hjälpa hitta praktikplatser och sånt. I det arbetet som du bedriver bland annat på Ensamkommandes förbund i Malmö, så arbetar du med en förstudie som Tillväxtverket finansierar. Kan du säga någonting om vad det finns för möjligheter där? För det riktar sig mot asylsökande, och som det är nu så är det väldigt svårt för dem att arbeta. De har inte möjlighet att få bankkonto till exempel, och då kan man ha svårt att få sin lön. Vad finns det för utmaningar där? En av de utmaningarna är att när man är asylsökande så enligt Migrationsverket får de arbeta, men att kunna arbeta behöver de arbetstillstånd. Och att få arbetstillstånd måste de ha ett pass eller en dokument eller papper som kan visa att de kommer till exempel från Somalia eller Afghanistan. Men vi har försökt jättemycket att komma i kontakt med ambassadörer, och processen fortsätter. Jag tycker att det är lite svårt med, men det är möjligt. Och sista augusti vi kommer på en rapport, så vi får se att vi kommer. För det handlar framför specifikt om eget företagande, inte minst. För de som vi är i kontakt och jobbar med, de är duktiga på olika grejer, till exempel att laga mat, bygga, laga cyklar och siva och massa andra grejer. Så man kan tänka sig att en som är etablerad eller en svensk född kan arbeta och börja med socialföretag och anställa eller ge möjligheter till dem att kunna praktisera. Praktikplats så nämnde du både tidigare och nu precis. Hur skulle det kunna bli tydligare för företagen att ni finns där som en resurs? Vad kan man göra där för att knyta företag och nyanlända tajtare tillsammans? Är Arbetsförmedlingen en aktör, eller vem skulle kunna vara, så att säga, förbindelselänk där? Jag tycker att
Just nu arbetsförmedlingen jobbar på ett sätt att ger möjligheten att folk ska få enstegsjobb, nystartsjobb, men det kan vara en nackdel också att ger möjligheter till företagare eller de som utnyttjar folk att anställa folk i 2 år eller en kort tid, så länge de får en bidrag från Arbetsförmedlingen sen slänger de dem. Mm. Ja. Det har du sett exempel på? Ja, jag själv har blivit utnyttjad av många andra kompisar. Mm. Vi fick arbeta, men så länge vi fick bidrag från Arbetsförmedlingen, tyvärr. Om du skulle få önska det, för nu har du faktiskt några politiker här i rummet, om du skulle önska det konkret, Daniel, du har redan sagt en tydlig sak, det här med differentiera på SFI. Mm. Praktikplatser, tydligare. Någonting annat som du efterfrågar när du nu är röst åt så många som vill in i samhället, som vill in på arbetsmarknaden? Den som jag önskar är att vi ska inte bestämma att vad ska den här personen göra, utan att sitta och prata med den här personen, vem den personen är, vad den personen har i bagage. Och vi måste ha information om dem, att vem de är, vem de har i bagage, vilken kompetens finns hos dem. Sen vi kan planera och hjälpa dem på ett bättre sätt och på ett rätt sätt. Mm. Det är tydliga besked. Innan vi avslutar så tänkte jag vi har möjlighet att ta någon fråga till Daniel från publiken, någon som undrar något. Så har vi en handmikrofon här. Annars finns du kvar i panelen så du kan få fler frågor alldeles strax. Ja. Grattis till Riksorganisationen Ensamkommandes förbund, och det är viktigt att ni finns. Och ett stort tack för att du kom. Du får kliva ner en liten stund. Tack så ska jag bara hämta andan här uppe och bjuda upp lite fler. Tack så mycket, Daniel. Inledningsvis så nämnde Elin att vi ska presentera en rapport, Ingvar Nilssons rapport, som jag måste säga att det är något av det mest upplyftande jag har läst på länge, väldigt intressant. Och Jesse Kempinen från Region Skåne, välkommen upp och berätta om den här rapporten. Tack så mycket. Hörs jag? Tack, Katarina. Jag heter alltså Jesse Kempinen och arbetar med arbetsmarknad och kompetensförsörjningsfrågor på Region Skåne. Under hösten 2015 kom det väldigt många personer till Sverige. Och den efterföljande debatten har handlat väldigt mycket om de kostnader som uppstår i mottagandet och etableringen av alla dessa individer i samhället. Väldigt många röster har höjts om att det blir för dyrt, om att vi helt enkelt inte har råd. Väldigt få har pratat om de potentiella vinsterna som vi skulle kunna generera ur denna migrationsström. Och det är ett perspektiv som vi vill lyfta upp i betydligt högre utsträckning. Speciellt när vi pratar om resurstillvaratagande och kompetensförsörjningsfrågor. För det är nämligen så att färsk statistik visar att bristyrkena inom välfärdssektorn till exempel blir bara fler och fler, och att kompetensförsörjningsgapet mellan efterfrågan på arbetskraft och tillgång till kompetent sådan bara växer. Och samtidigt som vi då står inför de här kompetensförsörjningsutmaningarna så ser vi att den gruppen som vi är mest beroende av på den skånska arbetsmarknaden, nämligen utomnordiskt födda, har en betydligt lägre sysselsättningsgrad än svenskfödda. Och det är alltså samma målgrupp som mellan 2008 och 2015-14 stod för hela 75% av sysselsättningstillväxten i Skåne och utgör idag den växande majoriteten av vår arbetskraftsreserv i Skåne. Det här är antagligen ingenting nytt för de flesta av er, men det får oss att fundera hur vi egentligen jobbar med resurstillvaratagande. Ursäkta, jag tappade bilderna med mig. Det får oss att fundera på hur vi jobbar med resurstillvaratagande. Och det får oss att fundera på vad som skulle hända ifall vi faktiskt bytte perspektiv och började se människor som en tillgång i samhället och kanske som en potentiell lösning till några av våra kompetensförsörjningsutmaningar istället för att enbart betrakta dem som en kostnad.
Och några som har funderat på den här frågan, det är Ingvar Nilsson och Eva Lundmark som inför det här seminariet tog fram den här rapporten som tittar på nyanlända utifrån ett socialt investeringsperspektiv. Och det betyder att man ska investera i en persons utveckling i ett tidigt skede så att man kan räkna hem den här vinsten på längre sikt. Eva och Ingvar har under 30 års tid utvecklat samhällsekonomiska kalkylmodeller som egentligen förenklat bygger på att man ställer olika värden och kostnader fördelat på olika aktörer i vårt samhällssystem mot varandra. Det kan handla om ökad eller minskad försörjningsstöd. Det kan handla om ökad eller minskad produktionsvärde beroende på hur en individs position på arbetsmarknaden eller utanför arbetsmarknaden. Och såklart den potentiella investeringskostnaden. Det här räknas ihop och där ute får vi ett någorlunda resultat. Och en fråga som de då har ställt sig i den här rapporten är: vad skulle vi kunna tjäna på att halvera etableringstiden som idag är ungefär 8 år i genomsnitt för en nyanländ? Svaret på den frågan är sådär mycket. 1,5 miljoner kronor jämfört med hur det ser ut idag. Och då är det ganska lågt räknat på en lön på ungefär 18 000 kronor i månaden. Om vi då anlägger ett socialt investeringsperspektiv på detta så skulle vi kunna leka med tanken att vi tog 1 miljon kronor i början av den här personens etableringstid, investerade den och skulle fortfarande göra en vinst på cirka 500 000 kronor. En annan fråga som de har ställt sig är hur mycket vi förlorar på att inte utnyttja den kompetens som finns. Det är nämligen så att väldigt många människor som kommer till Sverige jobbar under sin kompetensnivå idag. Och det här blir under en 15-årsperiod ungefär en kostnad på 2,4 miljoner i förlorade skatteintäkter och produktionsvärden. Och den naturliga följdfrågan blir då, vad skulle vi egentligen tjäna på att tillvarata den här kompetensen som så ofta går förlorad? Jo, om vi tänker oss ett socialt investeringscase där vi skulle ta 700 000 kronor under 1 år och investera detta i en person och kompetensutveckla den så att den kunde efter 1 år ta ett jobb inom sitt egna kompetensområde. Ja, då skulle vi under samma tidsperiod i princip kunna tjäna 1,8 miljoner kronor. Och det här är ju såklart väldigt förenklat och jag har inte tid att gå in på de kalkylmodellerna. Men ni som är mer intresserade av dem kan läsa rapporten som finns att ladda ner på Öresundshusets hemsida. Där de är noggrant redovisade. Men sammanfattningsvis kan man säga att den här rapporten, den handlar inte om enkla lösningar och den försöker alltså inte heller leverera några sådana. Men det författarna vill göra är att genom ekonomiska termer försöka visa på behovet av ett perspektivskifte. Att lite som man säger, som man ropar får man svar. Frågar man vad det kostar, ja då får du ett svar. Frågar man vad vi skulle tjäna, då får man ett annat. De visar också på behovet av att investera innanförskap istället för att förlänga det utanförskapet som vi faktiskt producerar i våra system idag. Och det handlar om att frigöra potentialen i människor som kommer till Sverige. Inte låsa in dem i våra stuprörssystem som vi har idag. Och sist men inte minst så handlar det om att se nyanlända som en tillgång. Som en del av lösningen och inte som en del av problemet. Med det vill jag tacka för mig och vi ska se en film. Ja, tror jag. Tack Jesse. Jag kan verkligen rekommendera den här rapporten. Den skakar om lite grann på ett härligt positivt sätt. Det är verkligen som man ropar för man svar. Jesse, jag instämmer helt och hållet. Vi ska nu få en sen intervju. Jag hade möjlighet att träffa Ingvar Nilsson i Skåne tidigare i vår. För han hade inte möjlighet att vara här. Så här finns ett inslag där det är inte bara Ingvars, det är min intervju med Ingvar, utan även en intervju med en person som är född i utlandet som har fått möjlighet att komma rätt så snabbt in i systemet som berättar om hur han har upplevt detta. Så varsågoda. Det här är Mustafa Hamdan. Under den senaste tiden har en stor del av den svenska samhällsdebatten handlat om honom. Inte om honom som människa utan om honom som en kostnad. Kanske som ett problem som måste lösas. Som en del av flyktingströmmen. Men Mustafa tänker inte så mycket på det. Han tänker på att han vill bli undersköterska och på sin familj som är kvar i Afghanistan. Just nu pluggar han samtidigt som han jobbar extra inom vården.
Jag bodde i Småland i en småstad som heter Elihult. Och där väntade jag typ ett år tills jag fick uppehållstillstånd. Och ja, det var tråkigt att jag fick inte börja skolan. Men jag hade en dator med mig och jag brukade använda Google Translate. Och det hjälpte mig lite. Och sen efter ett år när jag fick uppehållstillstånd så fick jag börja skolan. Jag har några kompisar som bor här i Helsingborg och jag fick i kontakt med dem. Så sa de att du får flytta till Helsingborg. Så flyttade jag till Helsingborg och jag började i Nikolajskolan. Där läste jag svenska, matte, engelska, musik och andra ämnen. Och jag var där typ ett år. Efter ett år så blev jag 20 år och jag kunde inte fortsätta där. Så fick jag kontakt med min handläggare på Arbetsförmedlingen att jag kan börja med någon utbildning om jag vill. Så tänkte jag att det blir bra om jag kan börja med äldreomsorg. Mustafa kom till Sverige för 4 år sedan när han var 17 år gammal. Tack vare att han fick möjligheten att snabbt lära sig svenska kunde han börja jobba och studera i Sverige efter bara något år. Det känns jättebra. Det känns jättebra. Jag vill stå på mina egna fötter och jag vill klara mig själv. Jag har fått hjälp och jag är jättetacksam. Men nu jag kan jobba. Jag är frisk, jag kan jobba. Så jag måste ta den här chansen. Vad tycker du om det yrket du har valt, ditt jobb? Det är det bästa yrket tycker jag. För att det hjälper människor. Och jag tycker om att hjälpa människor. Det leendet när man ser på deras ansikte, det är det bästa man får. Det är typ sånt energi man får tillbaka. Ja, och jag tycker om mitt jobb. Jag har planerat att plugga vidare, men just nu är jag nöjd med mitt jobb och sen kanske om 1 eller 2 år jag kommer plugga vidare. Och det här är något som intresserar nationalekonomen Ingvar Nilsson. Han menar att vi helt måste skifta synsätt och istället för att fokusera på de kortsiktiga kostnaderna måste vi titta på de långsiktiga sociala investeringarna. Men vad betyder det rent konkret? Jo, att när massor av sjuksköterskor och undersköterskor nu går i pension, då kan Mustafa ta över eftersom han har fått lära sig svenska och fått möjlighet att vidareutbilda sig. Vad händer om vi slutar se de här människorna som en kostnad och börjar se dem som en social investering som kan tillföra en massa värden till vårt land om vi gör rätt? Och vad krävs det för att vi ska se dem mer som en resurs istället? Jag tror vi måste börja med att byta perspektiv och bemötande. Vi har ju intervjuat och träffat mängder med människor med den här typen av bakgrund. Och jag kommer ihåg särskilt en man i Södertälje som sa så här: du, när vi kom till Sverige så presenterades vi för ett smörgåsbord av utanförskapsmöjligheter. Och det vi ville göra det var att se vad händer om vi presenterar möjligheterna till ett innanförskap. Därför att det vi tenderar att göra det är att så fort de här människorna kommer så betraktar vi dem som potentiellt hjälplösa. Och i någon sorts mening så nästan skolar vi människor in i en hjälplöshet. Vi pratar om människor som under oerhörda ansträngningar och med enorma strapatser har tagit sig till Sverige. Det är ju kapabla människor, de har entreprenörstalanger. Idag tar det uppemot 8 år innan en nyanländ person kommer in på den svenska arbetsmarknaden. Tänk om man kunde korta den tiden. Vad skulle det betyda för den enskilde? Och hur mycket skulle samhället kunna spara? Ingvar Nilsson har under flera decennier jobbat med att utveckla en kalkylmodell för att räkna på vad sociala investeringar faktiskt kan ge samhället, rent ekonomiskt. Hans modell visar att om introduktionstiden till arbetsmarknaden kortades ner till 4 år skulle samhället spara omkring 1,5 miljon per person. De mänskliga humanistiska argumenten är viktiga, men det som tar för beslutsfattare det är pengar, money talks. Och det vi försöker visa då det är att vid sidan av en god medmänsklighet så är det en bra affär att se att de här människorna är en resurs för vårt samhälle. Och
du skulle lyfta några specifika åtgärder, liksom de lägst hängande frukterna för beslutsfattare, vilka skulle det vara? Ja, den mest uppenbara, det är ju språkutbildning, som ju idag i vissa fall är ett rent skämt. Låg kvalitet, låg lärartäthet, lite tid. Satsa tidigt på högkvalificerad utbildning. Om du hade integrationsansvariga i Sveriges regering framför dig just nu och även som har med arbetsmarknaden att göra, vad skulle du säga då? Jag skulle nog säga att sluta se det här som en kostnadsfråga, se det som en investeringsfråga. Satsa på att förkorta introduktionstiderna. Gör det ni gör idag, men gör det inte i den lilla skalan som ni gör, utan gör det i full omfattning. De volymer vi idag satsar kanske låter mycket, men i förhållande till de vinster vi skulle kunna uppnå så är det små pengar. Språket är det viktigaste. För att om man lär sig språket så kan man komma in i samhället. Man lär känna folk. Och ja, det är det viktigaste. Språket är det viktigaste. Jag tycker att om de har bra koll på SFI och skolor istället, så blir det lättare för svenskar att kunna se det här att folk, de som har kommit från andra länder, de vill jobba. De vill jobba. Det är inte bara att det kostar för mycket pengar. Det är bara för att de behöver lite tid att kunna lära sig språket och sen kommer de till jobbet. Ja, tack så mycket Ingvar Nilsson, säger jag, fast han inte är här. Nu ska vi ha ett panelsamtal som ska bara lite djupare i de här frågorna. Jag ska välkomna upp först Pernilla Johansson, senior economist i Svenska Industri- och Handelskammaren. Välkommen upp. Kliv upp, gå vidare ditåt. Vi är ganska många. Elin Bergqvist, biträdande chef, ledningsstaben, Arbetsförmedlingen. Välkommen upp. Tack. Vi har Ulf Kristersson, vice ordförande, finansutskottet. Varsågod. Kliv upp här. Och vi har Anna-Lena Hogrud, regionråd, Region Skåne. Välkommen upp du också. Och Irene Wennemo, statssekreterare, Arbetsmarknadsdepartementet. Välkommen upp. En applåd till panelen. Nu har vi lite handmikrofoner till Pernilla där borta. Och tänk om ni byter plats, ska vi se Elin och Per, så kan vi ha en handmikrofon till er tillsammans. Vi gör lite rockad där. Så gör vi. Så där. Eller går det utmärkt så också. Så går det lite snabbare. Reflektioner på det här ni har sett nu. Ni har lyssnat på Daniel. Ni har lyssnat på Jesus som presenterade Ingvars rapport. Ni har lyssnat på Ingvar och Mustafa. Om vi vänder på perspektivet, kan vi göra det? Jag börjar med att vända mig till dig, Ingrid Wennemo. Ja, men absolut. Och jag tror verkligen att vi i arbetsmarknadspolitiken, vi har fokuserat väldigt mycket på problemet. Och sen har vi liksom riggat arbetsmarknadspolitiken på det sättet. Vi har tagit den som står allra längst bort från arbetsmarknaden, så har vi gått till arbetsgivare. Och snälla, ta emot den här personen. Istället för att utgå för vad vill arbetsgivaren ha. Och de flesta behöver anställa just nu. Och då behöver man fundera på, ja, hur ser vi till att vi kan fylla de här vakanserna? Och då ibland så har vi de personerna, det är bara peta in dem i jobbet. Ibland är det så här, man måste rigga dem med lite språk. Ibland är det lite validering av kunskap. Ibland är det komplettera utbildningar. Och att de som kommer till Sverige just nu har faktiskt väldigt mycket förmågor. Och det gäller liksom att ta tillvara de förmågorna. Och vi har brist i många av de jobb där människor faktiskt kan det här. Det är inom byggbranschen, det är i hotell- och restaurangnäringen, det är vård- och omsorgssektorn, absolut. Och jag tänker på den här siffran 1,5 miljoner per person. Det låter så mycket pengar, men det är mycket pengar att spara, ursäkta. Men Ulf Kristersson, nu fick jag totalt upp i halsen här. Prata på du, Ulf. Vi pratar olika påsar pengar. Vad hemskt förhärligt. Kan vi titta på sammanhanget bättre? Inte så mycket stuprör. Ibland gissar vi ju frågorna och svarar på den fråga vi önskar vi fått istället för att lyssna på. Det gäller att passa på. Ja, precis, precis. Ja, alltså jag tycker det är två saker som slår mig. De drar åt lite olika håll, ska jag väl ärligt säga först. Det ena är, utan att förstöra stämningen här inne, att om vi har hyggligt stora problem, det vill säga vi har många människor som har lång tid i etablering, många som förblir i arbetslöshet eller utanförskap, många som inte kommer in överhuvudtaget, så beror det antagligen på att det finns ett ganska stort bekymmer i botten någonstans. Jag tror inte vi ska tro att det råkar bero på att vi bara av en slump har gjort allting fel under en lång tid. Om vi bara ändrar på detta så blir allting mycket bättre. Jag säger bara för att säga, låt oss inte
låt oss inte underskatta liksom, dimensionen i det som vi har framför oss. Jag tror att det är, vi har ett stort bekymmer. Sen kan man ju se på bekymmer antingen som en fantastiskt spännande utmaning, eller så kan man bli deppig och säga det här kan vi aldrig lösa. Det är klart vi ska välja det första synsättet. Så jag vill bara säga det först, att jag tror inte att det här är med, liksom, med någon enkel kur så kan vi lösa detta. Det andra är ju att det finns ju ingenting som talar för att vi, när vi har riggat alla våra olika system, varje enskild sak med den bästa av intentioner, att det är sammantaget, när man tar alla regelverken som finns totalt sett och lägger dem på varandra, att det blir någonting som någon vill ha egentligen. Det tycker jag är alldeles uppenbart. Jag följde ganska nära hållet, för jag kommer från Strängnäs, och Strängnäs var en av försöksorterna där man försökte få hjälpa asylsökande att komma in och jobba under asyltiden. Det var ju nästan en tragikomisk upplevelse att få höra detta. Så för det första att övertyga till och med myndigheter om att de alltså har rätt att jobba. Vilket myndigheter normalt inte alls visste att de hade rätt att göra. Det känns ju som ett grundläggande. Ja, precis. När man sen lyckas övertyga om att de har rätt att jobba och att det går att få ett sådant tillstånd i handen, så visar det sig att det finns alltså inget begåvat sätt att betala ut lön till de här människorna. För att det finns ett kort som bara Migrationsverket sätter in pengar på. Och det får man använda på ICA. Så man ska alltså be arbetsgivaren gå till bankomaten och hämta ut kontanta pengar. Och göra något eget litet skatteavdrag på detta. Och, så där, och sen överräcka pengar. Sånt som vi normalt förknippar med svarthandel i stort sett. Och för det tredje, som ett kvitto på detta, så drar sig Migrationsverket av varenda krona som den enskilda har tjänat från dagersättningen. För att verkligen bevisa att det här var inte meningen att du skulle jobba överhuvudtaget. Ja, det är ett grundläggande systemfel kan man säga. Ja, men det roliga är att varje enskilt regelverk har säkert haft en begåvad tanke en gång i tiden. Men det funkar inte i praktiken. I den meningen vill jag verkligen hålla med om att det går säkert mycket, mycket bättre än vi gör det idag. Men det finns ett bekymmer i kärnan här. Och någonstans handlar det såklart om resurser. Och det som Ivar Nilsson poängterar här är att om vi går in kraftfullare än initialt, så kommer vi tjäna väldigt mycket pengar förutom en massa människors mindre lidande helt enkelt. Och jag har grälat vänskapen med Ingvar förutom detta, för jag gillar förstås hela grundtanken. Det är ju alldeles mycket bättre att investera i någonting tidigt som ger bättre resultat och ger också ekonomiska vinster i andra ändan. Mm. Så långt, och det är bra att det påpekas. Haken är ju bara att man måste då veta, vad är de meningsfulla, resultatgivande saker som man investerar i tidigt? Jag har min bakgrund i socialpolitiken och där råder det betydande osäkerhet. Vilka preventiva insatser är på allvar en sån preventiv insats som vi tar nu för att slippa göra saker senare? Om man tar ganska bestämda svar på den punkten. Man måste vara tydlig där. Rapporten identifierar en del faktiskt. Pernilla Johansson, vi har bristande kompetens i många yrken i Skåne. Inte minst har vi stora avgångar inom vård i vårdsektorn. Hur ser du på den här möjligheten att knuffa större mängder individer genom snabbare? Jag tror att det är jätteviktigt och som har lyfts här just för Skånes arbetsmarknad. Jag skulle vilja tillföra en annan sak också kring den här diskussionen kring resurs och problem. Om man tittar på svensk data och hur utvecklingen ser ut i svenska kommuner och jämför drivkrafter i olika kommuner, så kan man se att skillnader mellan kommuner beror på den här typen av faktorer som vi vanligtvis inkluderar i den här typen av analyser, utbildningsnivå och så vidare. Men om vi då tittar på att vi andelen utrikesfödda i olika kommuner, så kan vi se att vi har en positiv samvariation med produktivitetsutvecklingen i både näringslivet och i totala ekonomin. Däremot så kan man se att det finns ett negativ samvariation med andelen utrikesfödda och skattekraft. Och detta säger ju någonting om det vi står och pratar om här. Att när vi får möjligheten att komma in på arbetsmarknaden, när nyanlända har den möjligheten, då kan vi se ekonomiska vinster av det. Däremot så har vi problemet med att man inte kommer in, och det kan man också se i datat. Därmed så har man också en lägre skattekraft i de här kommunerna. Så att det blir ett ytterligare sätt att bara säga det som Ingvar pekar på här, vikten av att faktiskt få in de här personerna på arbetsmarknaden. Anna-Lena Håkerud, kommentar? Jag är mycket på, ja. Nej, alltså jag tycker att det blir problematiskt när man pratar i människor i termer av ekonomi på sätt och vis. För att det är klart att Daniel stod här tidigare och pratade om... Daniel kommer upp alldeles på slutet också för att kommentera vad ni har sagt här framme. Mm. Att vara ensamkommande och de utmaningar som det får med sig. Och vi fick också se ett inslag här om
om att komma till ett nytt land och att få möjligheten att skaffa sig en utbildning och ett arbete. Och det är någonstans det handlar om. Mm. Alltså, Ahmed är ingen resurs, men hans kompetens är det. Och vi har ju också i Region Skånes del en av de stora arbetsgivarna. Och jag själv som ordförande i hälso- och sjukvårdsnämnden ser ju en potential i det här. Att det kommer många människor som vill arbeta i våran verksamhet där vi har behov av såväl läkare, sjuksköterskor som undersköterskor. Och hur gör vi då för att liksom få in de här snabbare i verksamheten? Ja, då kan man ju sätta sig tillsammans med Arbetsförmedlingen, tillsammans med Handelskammaren till exempel. Man kan sätta sig tillsammans med kommuner och med Migrationsverket för att hitta lösningar. Och så kan man... Sker detta nu, de här mötena, tillräckligt? Ja, vi har ju ett snabbspår i Region Skåne som vi har för att kunna få in personer snabbare i arbete. Vi ser ju då, vad är flaskhalsarna? Ja, det är handläggningstider, det vet vi alla. De behöver vi korta ner. Det är inget jag kan göra för Region Skånes del. Men om jag ser att vi behöver en snabbare svensk utbildning, till exempel för att folk ska kunna arbeta snabbare, då kanske vi ska fundera över, ja, då har vi de kanaler vi har, men vi kanske också ska upphandla den delen för att kunna få ut folk i jobb snabbare. Och då gör vi det. Så att det finns ju mycket man kan göra medan man hoppas på en förändring av system. Och resurserna är ju alltid ett problem, det kan vi inte sticka under stol med. Det som Ingvar Nilsson påpekar här är ju att vi behöver tänka liksom i en annan distans, i en annan sträcka för att inte hamna i en mindre ekonomiskt gynnsam situation. Hur ser Arbetsförmedlingen på de här möjligheterna och var skulle de pengarna komma ifrån då om man ska göra detta snabbare och mer kraftfullt? Nej, men vi tycker ju att det är väldigt viktigt att man går in med tidiga insatser. Det ser vi ju i forskning. Det finns det mycket evidens för att där finns det mycket av det här. Och mycket av det som Daniel tog upp, att snabbspår behövs, men också väldigt mycket utbildningsinsatser. Vi vet ju att många av de som kommer idag saknar grundskola. Så att där behövs det ju ganska kraftfulla insatser och mycket samverkan kring de här frågorna med olika parter. Det är ju mycket av det vi gör idag, men där behöver vi ju skruva upp takten. Det ser vi. Sen ser vi ju också i våra övergripande prognoser, vad behöver Sverige, vad behöver arbetsmarknaden, givet att vårt BNP ska växa, så behöver vi de här människorna. Och ett litet så här konkret från egentligen från där jag bor nu utanför Visby, så är det ett vandrarhem, och bredvid det här vandrarhemmet så finns det en flyktingförläggning med ett antal ensamkommande flyktingbarn som igår kväll så var de på fotbollsplanen och vi började liksom prata sådär, jag ska hit idag och vad ska jag säga? Vad ska jag ta med mig från det här samtalet? Då sa de såhär, ja, vi vill jobba. Vi vill börja direkt. Nu. Ja, direkt. Och då så har de hittat praktik. De har trasslat sig fram här på Gotland till olika entreprenörer och deltagit i samhällslivet här. Så det var ett otroligt engagemang. Men det är ju det här lokala som måste till med entreprenörer, kommunala insatser och så. Så där är ju nyckeln. Och det är mycket det som vi gör faktiskt. Regeringen har ju presenterat en miljardsatsning på nyanlända. Irene Wennemo, räcker den? Det får vi se. Såna, om det inte räcker får man göra mer. Men man kan väl säga att det låter som en outsinlig källa. Nej, men vi har ju 100 000 lediga jobb just nu. Och vi har en arbetslöshet bland de som är födda i Sverige och som är över 25 år på en bit under 3%. Alltså det är inte där. Nej. Det är inte de som ska in på de här jobben. Utan vi måste ju se till att de som är utlandsfödda kan ta de jobben som finns. Och lyckas man med det så har vi kommit oerhört långt. Alltså vi har ett väldigt bra arbetsmarknadsläge nu, kanske ett par år framåt. Vi vet inte, man vet aldrig när det går över. Man vet att det går över någon gång. Och då är det liksom så här, om man får chansen att komma in på svensk arbetsmarknad och jobba ett par år, så har man så otroligt mycket bättre förutsättningar att faktiskt ta sig vidare. Det är liksom det bästa sättet att integreras och det bästa sättet att lära sig språket. SFI-undervisning kan vara bra, hur bra som helst, men då är det en svensktalande sitter man med och det är läraren, och så resten kan inte svenska. På en arbetsplats är det precis tvärtom. Nästan alla kan svenska. Så att man har otroligt mycket liksom, större chans att lära sig språket snabbare. Även om jag blir jätteimponerad av de här som vi har i filmen som lärde sig svenska så väldigt snabbt själv. Men jag menar, andra klarar inte att göra det lika snabbt. Så jag tycker det är otroligt viktigt att när vi håller på med de här snabbspåren, då har vi dels tagit fasta på att arbetsgivarna vill anställa, och sen har vi tagit fasta på att man ska inte börja med språket, utan man måste börja med att försöka komma in
validera kunskaperna, vara på en svensk arbetsplats. Och sen kan man lägga på svensk undervisning senare i den utsträckning det behövs. Och att man måste inse att det behövs i väldigt olika utsträckning. Jag var precis på att prata om med de som gjort snabbspåret till kockbranschen. Och de säger att det räcker med arabiska eller engelska. Det är fullt tillräckligt för att komma in i vår bransch. Men den andra, där måste man ha mycket mer svenskkunskaper. Just att det räcker med engelska. Många som kommer från andra kulturer, från andra länder, har ju de har engelskan med sig. Eller ett annat språk som inte kanske är arabiska. Mm. Arabiska är också en tillgång i många sammanhang. Ja, det är ett stort språk. Stirrar vi oss för blinda på just svenskkunskaperna? Någon? Ja, nej, men jag tycker vi gör det. Och jag menar, faktiskt är det så att vi har ju tekniska lösningar i våra telefoner som faktiskt kan översätta saker. Jag vet hur bra det är mellan svenska och engelska. Det har blivit otroligt bra. Jag kan inte uttala mig om hur det är mellan svenska och andra språk. Men vi har kommit oerhört mycket längre. Så att vi ska försöka vara lite mer kreativa, tycker jag, vad gäller att hitta lösningar. Och jag vet att ingenjörerna, de säger också att är man ingenjör från Syrien så då kan man hyggligt med engelska. Och det är bara att börja jobba direkt, säger de. Vi har Anna-Lena först och sen har vi Ulf och sen vi Elin. Jag tror att det spelar väldigt stor roll vad det är man ska göra och vad det är man ska arbeta med och vem man ska möta. Man kan ju tänka sig att det i sjukvårdens fall eller i äldreomsorgens fall så skulle det till exempel i en del av våra stadsdelar kanske vara en fördel att kunna mer än svenska. Mm, och vi ser ju också att vi använder oss av tolkar i väldigt stor utsträckning i vår verksamhet samtidigt som jag tror att du måste ha både och. Om du till exempel ska sitta på ett arkitektkontor och skissa på någonting, då kanske det räcker med engelska. Mm. Så att jag tror att man kanske måste vara lite mer flexibel och se till vad är det jag ska göra, vad ska jag ha mitt språk till. Mm. Och många har ju väldigt bra engelska dessutom. Ulf, precis. Nej, men jag tror att klart, vår engelskspråkighet är bara en tillgång. Men det ironiska här är ju att de arbetsplatser och de uppgifter där man i första hand kan klara sig bara på engelska, det är antagligen inte den sortens arbetsplatser där människor har lägst så här, formell utbildning kan klara sig på. Jag tror man ska se på språk så här att och det här tror jag vi har en svensk hemläxa att göra åt båda hållen. Alltså krav på perfekt svenska, det är ett extremt överskattat krav. Krav på begriplig svenska tror jag är ett underskattat krav. Man kommer inte komma in på de flesta arbetsplatser i Sverige utan begriplig svenska. Mm. Det är Sverige inte ensam om. Jo, just svenska är Sverige ensam om. Men de flesta länder har alltså motsvarande krav på sina språk. Det är inget konstigt, det är inget diskriminerande detta. Det är en del av själva gemenskapen på arbetsplatsen. Mm. Och därför tror jag ändå liksom att lägga ner mycket möda på begriplig svenska. Men nöja sig med det. Mm. Daniel, för oss, vill du snälla komma upp här igen nu? Nu har du fått... Vi pratade en stund här uppe. Din kompetens är intressant och viktig detta. Det här med begriplig svenska, hur upplever du att det skulle fungera för dina kollegor på ensamkommande till exempel om du träffar där som inte har språket fullt ut? Hur ser du på den möjligheten att faktiskt komma in och arbeta med liksom en svenska som är ganska begränsad? Skulle det fungera? Vad ser du för hinder? De som inte kan prata svenska där på motsplatsen som kommer här deltar på aktiviteter och möter andra människor kan prata ett annat språk, till exempel engelska. Och det underlättar att komma i kontakt och kommunicera med de andra. Och jag tycker att det inte är någon hinder. Det kan hjälpa. Det kan funka med engelska. Det kan gå bra att kommunicera med varandra. Mm. Jag kan tänka mig också en möjlighet borde ju också vara att man faktiskt går tillsammans med någon. Om man är två stycken som är ett exempel från samma land, den ena pratar bättre svenska än den andra. Att man kan liksom hjälpa till med varandra som lok. Mm. Finns det några sådana möjligheter vid Arbetsförmedlingen till absolut, exempel? Absolut, absolut. Och vi, när vi pratar med arbetsgivare och de undersökningar vi har när vi har gjort djupintervju med arbetsgivare så beror det ju väldigt mycket på kontexten, vad individen ska göra. Jag läste idag om hästnära näringarna. Mm. Där finns det många anställda som då kommer från som utrikesfödda som inte pratar ett ord svenska men som ändå jobbar och är en otrolig resurs i stallet och så att det finns ju alla möjliga exempel så man ska inte stirra sig blind på språket utan man måste vara flexibel och se och sen bygga på för att korta de här ledtiderna. Det tror ju vi är väldigt viktigt att träda in i arbetslivet på en gång. Så fort man har möjlighet att göra det så ska man göra det. Nu så har jag faktiskt en väldigt ivrig publikfråga här borta tror jag. Så du kommer fram. Du har stått och tittat en stund så vi släpper in dig.
tala om vad du heter och var du kommer från. Det är bara att köra. Ja, tack. Jag heter Jomal Omani och kommer från Afghanska riksförbundet. Jag kommer i bred kontakt med ensamkommande från Afghanistan som har det här problemet som ni pratar om. Bland annat att de flesta har erfarenhet av olika jobb i hemlandet eller i Iran eller Pakistan. Men de har inte handlingar eller en intyg för det. Mm. Så i Sverige så är många krävare för att du ska ha en intyg för någonting. Men de klagar på att varför kan jag inte få jobba för att jag har under 15 år jobbat på en bilmekaniker. Mm. Jag kan det här bättre än de som jobbar just i bilaffären. Liksom. Mm. Och hur kan vi göra för att underlätta för dessa människor att komma till jobbet? Mm. Och andra sidan just handlingar från Afghanistan. För att Migrationsverket inte godtar afghanska handlingar efter 1991. Och för att få kunna, för att jag känner till många ungdomar som har hittat praktikplatser och de praktikplatserna erbjuder ett jobb. Men de vill ha arbetstillståndet och Migrationsverket ger inte ut en arbetstillstånd för att de inte har handlingar. Mm. För att handlingarna som de kommer med, Migrationsverket inte godkänner. Mm. Hur kan vi lösa de här två frågorna för att ensamkommande ska komma lättare till jobbet inne i samhället? Mm. För att de flesta är från Afghanistan och det är en brett grupp. Mm. Två viktiga frågor. Dokumenten räknas inte, de afghanska papporna till exempel. Vad kan vi göra där? Ja, men, man kan väl säga att just det här med att vi har ju, jämfört med alla andra länder i Europa har vi extremt generösa möjligheter att faktiskt jobba när man är asylsökande. Men det bygger på att man har fastställd identitet. Och då är det faktiskt, just gruppen från Afghanistan är speciella problem. Och det är den största av de ensamkommande. Ja, precis. Då är de, alltså, då kan vi väl säga att just den gruppen är ju, tycker vi att det är viktigt att de går gymnasieskolan eftersom de är så pass unga. Så att det är liksom, vi vill ju i första hand att man går igenom gymnasieskolan och sen börjar man jobba. Men det är klart för dem som... Precis, eller när man jobbar, ja. Mm. Ja, men då har man fått uppehållstillstånd. Så det här är ju under asylperioden. Men det är klart att det, även bland de som är lite äldre så finns det en del som också skulle vilja jobba. Men det är en gränsdragning man måste göra. Det här med fastställd identitet. Det finns många ungdomar som inte vill gå gymnasiet för att de har arbetserfarenheten, de kan det här, de behöver inte ens språket. För en bilmekaniker behöver inte ens språket, de kan klara av det för att de har gjort det, alltså det är en handverktyg. De vill rakt ut på arbetsmarknaden. Ja, precis. Mm. Och varför ska man förhindra dessa ungdomar bara på grund av några papper för att de ska inte kunna komma in i arbetet? För å andra sidan kommer de här vara en bidragstagare under flera år. Jag själv har bott på flyktingförläggning under 6 år utan att få möjligheten att komma in. Då kommer det att kosta mer än att om jag skulle jobba. Det är en intressant reflektion. Tack. Vem vill svara på följdfrågan här? Ja, nej men det är väl en sån linje vi har. Alltså, dels tycker vi att man ska ha uppehållstillstånd. Alltså, det är då egentligen vårt ansvar på riktigt börjar vad gäller att se till att man kan etablera sig på arbetsmarknaden. Och sen tycker vi att det är viktigt att liksom en gymnasieutbildning i det långa loppet är väldigt värdefullt för att bli kvar på arbetsmarknaden. Just nu är det väldigt goda tider, då kan man få jobb. Det är säkert sant. Men med en gymnasieutbildning så får man inte bara ett första jobb utan man kan också bli kvar långvarigt. Så att jag tycker att just för ungdomsgrupperna så tycker jag det är lite annorlunda. Det låter för som de att det borde finnas möjligheter till både och på något sätt ändå. Mm. Jag skulle vilja bolla tillbaks, kom längre fram och då, det känns som att jag står framför det. Därmed socialt perspektiv, det som han kallar för socialt investeringsperspektiv, Ingvar. Hur ser ni på den fraseringen, på den liksom möjligheten att vända på perspektivet på det sättet som han gör? Och vad får det lov att kosta? Nu bollar jag tillbaka till kostnader igen. Jag tittar på det, Per. Vad skulle det kosta, eller vad får det lov att kosta initialt? För det finns ju möjligheter att spara på längre sikt. Nej, men jag är för det sociala, jag är för investeringarna och jag är för att kunna räkna på pengarna. Mm. Och då får man bekymmer. Därför då måste man göra saker och ting. För det första måste man veta ganska ordentligt att de insatser man lägger ner har rimlig chans att ge till goda resultat. Och det kräver ofta år av interventionsstudier för att veta vad som leder till goda resultat. Det finns ibland lite slarvig för sig, om man bara investerar tidigt så är liksom utfallet självklart på slutet. Det är det verkligen inte. Har du haft möjlighet att titta på rapporten? Nej, inte den här rapporten. Nej, inte nej. Men, alltså, men säga, om det inte är verktyg som är beforskade från början och där vi vet att vi har goda chanser till resultat, då skulle jag säga att det är ett ganska stort vågspel. Mm. Sen finns det ju verktyg och metoder som är beforskade. Tittar vi totalt sett i Sverige så är de relativt begränsade, de erfarenheterna. Mm. Så att, men det finns ju annars inga genvägar. Vill man ha fler
metoder och verktyg som man vet fungerar, så måste man ju våga pröva också. Det görs ju dessutom normalt inom social forskning ganska mycket av den varan. Det tror jag bara, att man inte tror att det finns någon genväg här som man kan liksom fuska sig till. Mm. Har man väl gjort detta, så måste man ju dessutom, när vi satsar resurser där man sen så småningom kan mäta det mot vad det skulle kosta att så att säga, att hantera de problem som finns här. Nu startas ju en del privata initiativ också. Jag noterar att Larry Dexell har en sån fond där man i praktiken är så att om det går med vinst till slut så får man betala tillbaka pengarna. Annars tar de risken så att säga att vi plöjer ner resurser i någonting som visar sig inte vara så framgångsrikt som vi hoppades. Det här är ett nytt sätt att arbeta. Jag tänker på att det finns ju en del indikatorer i den här rapporten som faktiskt är, får man säga, beforska den här modellen har använts i 30 år. Så det finns ju kanske lite att hämta där också. Elin? Ja, det som vi vet från Arbetsförmedlingens sida, där det finns evidens, det är ju att utbildning lönar sig. Det är ju, där får man ju tillbaka skattepengarna. Mm. Och det finns ju även beräkningar i långtidsutredningen som gjorde tidigare, om för några 2 år sedan, där man också har räknat hem den här på samma sätt som i den här rapporten. Så att man vet ändå ganska mycket. Liksom finns evidens för att satsa på utbildning. Och det ser ju vi att vi behöver, liksom Sverige behöver ta ett lyft här på många plan inom utbildningsområdet. Verkligen. En sista fråga som jag tror att du kan baka in i ditt svar, Pernilla. Vad kan ni som står här göra när vi kliver ner från scenen? Vad finns det för möjligheter för er att minska det här gapet som vi pratar om? Pernilla? Ja, jag ville bara lägga till här vad gäller sociala investeringar som absolut kan vara en viktig del med de bekymmer som Ulf lyfter. Men jag tror också att man måste tänka på att detta inte är den enda lösningen, utan vi måste nog också fundera på de system vi har i Sverige, som vi var inne på också här inledningsvis, kring hur de fungerar. Och vad man vet från forskningen, så den typen av arbetsmarknadsgap som vi ser här i Sverige, det är de länder som har vissa typer av lönestruktur och som har en mindre flexibilitet på arbetsmarknaden har också större arbetsmarknadsgap. Så vi kanske också måste titta på den arbetsmarknadsmodell vi har. Och om vi nu då pratar om Skåne här idag och är i Öresundshuset, så skulle man ju till exempel kunna tänka sig att vi inför den danska modellen, flexicurity-modellen, i Skåne på prov. Vi skulle dels kunna se vad vi får för effekt på de nyanländas möjligheter på arbetsmarknaden. Och vi skulle också få en push i Öresundsintegrationen, tänker jag. Vi ska se att ni tittar på klockan. Vi får lov att dra över några minuter. Går det bra för er? Utmärkt. Anna-Lena, du hade handen uppe innan, du får också lov att konkludera vad du känner att du kan göra framöver. Det danska flexisystemet, vad säger du om det? Nej, jag tror snarare att lösningen som ju många ekonomer också runt om i världen tittar på Sverige för är ju just den svenska modell som vi har. Mm. Och den välfärdsstat som vi har haft i många år som skapar trygghet, som ger möjligheter för nyanlända och för de som har funnits i landet länge att faktiskt våga utbilda sig, att våga byta jobb. Att veta att om jag blir sjuk så finns det en sjukförsäkring och så vidare. Så att jag tror ju lösningen ligger ju snarare i det, och jag tror ju att förutsättningar för jämlikhet också skapar möjligheter för den som kanske inte har fått sitt första arbete att få det. Mm. Så jag tror inte lösningen är att göra trygghetssystemen sämre. Tvärtom så ser jag ju, och vi gör ju också det, att det finns möjligheter redan nu att samarbeta mer. Det kan vara med näringsliv, det kan vara tillsammans med Arbetsförmedlingen, krok i arm, för att på olika sätt skapa arbetstillfällen, hitta för vår del, var kan vi få in den här personen i vår verksamhet? Auskultera i Region Skåne, då kan man kanske lära sig svenska samtidigt om det är en praktikplats, då är kraven inte lika höga så att säga. Så är man sedan mer klar också för att kunna ta sitt första arbete när man har fått sitt uppehållstillstånd. Det är snarare det jag ser behoven av, att tidigt komma in i processen. Jag vänder mig till Daniel igen. Du talade initialt om civilsamhällets roll, åtminstone från ditt perspektiv att komma in i samhället. Och du talar om kroka arm, Anna-Lena. Finns det möjligheter att, liksom, att vara flera som är i den här processen framåt? Glömmer vi bort civilsamhället? Finns det tillräckligt mycket kontaktytor, till exempel mellan en förening som Ensamkommandes förbund? Jag tror att det finns kontaktytor, men jag skulle säga att de kan absolut bli fler. Och jag träffade igår faktiskt en förening, bara av en händelse så här, när man går här i Almedalen, som skulle börja med sin verksamhet i Skåne.
Och då sa vi att då kan vi ju träffas när vi kommer hem igen, så att säga. Så att det finns, vi har en del nätverk och forum för föreningsliv och där vi kan träffas. Men jag skulle säga att de kan bli många fler och bredare. Så det är en av de sakerna som nu kommer konkret att jobba mer fokuserat med? Ja, absolut. Skapa nätverk. Irene Wennemo? Nej, men jag tycker det var något som sades i den här filmen som var oerhört viktigt, att man liksom tidigare har man fokuserat mycket, man har erbjudit en palett av utanförskapsmöjligheter istället för att satsa på att innanförskapsmöjligheter. Och vi måste verkligen utgå från att de som kommer hit, de har potential, de vill ta sig in på arbetsmarknaden. Om vi bara fokuserar på de som har de allra sämsta förutsättningarna, är äldst och så vidare, så landar våra lösningar på problemet helt fel. Vi måste börja med att tänka på att nästan alla här som har kommit under de senaste året, de kommer komma in på den svenska arbetsmarknaden. Och om vi anstränger oss så kan det gå snabbt dessutom. Fyra år istället för åtta år är en rätt så härlig behållbild. Ulf, slutord för dig. Ja. Vad känner du att du kan gå vidare med och minska det här gapet? Skynda på. Nej, jag är bara lite, som sagt, jag har respekt för alla ambitioner här, men jag är lite rädd att vi... Förenkla. Alltså, jo, men alltså, det är klart det vore bättre med fyra år än med åtta år. Mm. Efter åtta år är alltså en tredjedel av dem som kommer hit självförsörjande. Det räcker inte helt enkelt. Nej. Och det är klart det vore bättre om det var för fyra år, självklart. Men jag tycker att vi på svensk manér tenderar att säga att det vore bättre om det vore bättre. Om alla gjorde lite mer så skulle det vara bättre. Jag tror inte det kommer funka. Jag tror inte där lösningen ligger där. Några saker har sagt som jag tror är riktiga. Ju yngre man är, desto mer fokus på sån utbildning som gör att man får en långsiktig chans till fler jobb. Ju äldre man är, desto mer rätt in på en arbetsplats med den kompetens du redan har med dig, tror jag. Det finns en massa dilemman inbyggda. Sverige blir inte som Sverige alltid har varit om det kommer några hundratusen personer med annan kompetens, med annan produktivitet, med annan efterfrågestyrka på arbetslivet. Kan vi inte leva med det, då ska man våga säga det i klartext. Vill vi ha in dem, då kommer det också få konsekvenser. Jag tycker vi hyssar med en väldig massa, jag ska inte säga hyckleri, för det menar jag inte, men en massa ganska fromma förhoppningar om att det borde vara bättre. Och bara vi säger att det blir bättre så blir det bättre. Och det tror inte jag. Men en sak man kan konkludera här är väl att vi behöver lite mer skräddarsydda lösningar. Det är inte one size fits all som fungerar det här systemet. Utan vi behöver mer skiljelinjer mellan de som är högutbildade, de som är lågutbildade. De som inte vill gå i utbildning utan som vill rakt in på arbetsmarknaden. Anna-Lena? Ja, men, nej, men det behöver man ju inte. Men det, vi kan ta konkreta exempel. Om vi har personer som kommer hit från Syrien. Många som kommer ifrån Syrien har ofta en hög utbildning. En del är läkare, en del är sjuksköterskor. Och när de då kommer till Sverige så ska man validera deras kunskap och se kan du gå direkt ut och jobba i verksamheten. Ibland visar det sig att kan man inte. Då skulle man ju kunna tänka sig att man medan man får den här kompetensen kanske arbetar i verksamheten. Man kanske inte kan arbeta som sjuksköterska utan man kanske kan arbeta som undersköterska. Men målet är ju att man ska göra det man så att säga är utbildad till om man nu behöver berika sin erfarenhet. Så att det handlar ju inte om några fromma förhoppningar, utan det handlar om faktiskt det som vi gör i Skåne och på andra ställen redan. Så att det går ju att göra det. Det är bara det att det behöver ju skalas upp och det behöver ju så att säga bli mer av det. Och det tar tid, för vi måste också kunna ta emot och kunna ha utrymme i vår verksamhet att ta emot någon som ska gå bredvid till exempel. Det är klart. Så. Det är klart att det finns politiska skiljelinjer här, det ser vi och hör vi. Men det finns också en vilja från alla aktörer, jag är rätt övertygad om, att försöka göra sitt bästa i den här processen, att försöka skynda på det. Och jag tänker, jag slutar det här med Daniel, för klockan alldeles precis över fem. Du och dina kollegor på ensamkommande och även andra organisationer som företräder de individer som vi faktiskt pratar om, ni borde kanske tillgås bättre, vad säger du? Er kompetens borde komma in ännu bättre. Jag ställer en ledande fråga. Du får gärna säga emot mig, jag tror inte det. Jag tycker att, och som sagt, att civilsamhället det är en jätteviktig grej i samhället som hjälper många andra. Men den snabba spåret som jag sa, att de som är äldre och har akademiska utbildningar, de kan lära sig svenska på ett annat sätt, att lära sig lite snabbare och göra praktik. Men vi har ensamkommande barn som är som har aldrig upplevt att vara som ett barn. De hade ansvar att vara en vuxen människa
redan kanske de var 7 år gammal och har arbetat. Och de är jätteduktiga på till exempel att... Och det som ja. Din kollega publiken var inne på, att man kan gå direkt in på arbeten. Ja, att laga bil och laga cyklar och de grejerna. Så det finns många möjligheter att jobba vidare på detta. Jag tackar publiken, jag tackar panelen för detta samtal här framme. Och vi fortsätter vårt arbete. Tack så mycket. Tack Daniel. Tack.